Är det hästens ben? Får man ta? Får man ta den? Vi hade kollationering på barnens skola igår. Kollationering? Mina föräldrar möter, va? Ja, just så heter det. Och hur var det då? Men sådär. Jag tvivlar inte på att de gör ett bra jobb och så, det är inte det. Men ibland kan jag bara tycka att det känns så himla oinspirerat. Till att börja med så känns hela scenrummet... Klassrummet? Ja, men precis. Hela klassrummet känns så spretigt. Det är liksom helt utan mening. Det är så här teckningar, något skelett, någon gammal Sverigekarta från 40-talet. Helt utan idé och koncept. Men är det inte som att barn trivs i sånt kaos? Ja, barnen, ja. Men vi föräldrar måste ju också kunna trivas för fullt ut och engagera oss i barnens skolgång. Eller? Ja, kanske det. Nej, men så här, jag kan ta ett exempel. När vi får en brev om friluftsdagar så kan jag först tycka så här, ja men spännande. Det börjar så fint med kära föräldrar. Men sen är det bara snark. Man blir skriven på näsan. Det är liksom ingenting som lämnas kvar åt fantasin. Och så lite inklämd info om hur det gick för klass 5B i femman. Alltså, helt utan kontext. Det säger bara korta. Låt publiken själva få stå upp. Ja men exakt. Ge folk mer smak. Typ kära, fina, underbara föräldrar. Friluftsdag. En dag i friluft med vänner. Äta det man gillar bäst. Leka vilt i förvuxen furuskog. Jag vill direkt veta mer. Eller hur? Senast jag var på skolan så ska lärarna ha en powerpoint om lika behandlingsplanen. Och jag sitter där och lyssnar med ett halvt öra och tänker, kan inte bara rektorn komma in med en krona och en mantel och dra lika behandlingsplanen på blankvers? Vi tror på alla barnens lika värde. Att alla ska vara trygga här hos oss. Men om någon inte trivs med sin skolgång så kan man prata med sin huvudman. Och huvudmannen heter Lars Melander och nås på lars@friskolan.nu. Men om man helst vill tala med någon annan så kom direkt till mig. Eller Marie. Exakt! Du är fantastisk, Kulle. Nu går vi hem för vi kan det här. Absolut. Vad gör vi med den här då? Jag tar hand om dem. Nej. Men vi kan inte göra så. Det skulle ju gå ut för någon yngre publik. Ja, men yngre än så där blir det väl inte. Kom nu.